oss alldeles strax. Och jag säger nu varmt välkommen till Daniel Theorin, fotbollsspelare och boxaren Anna Laurell Nash. Välkomna hit. Tack så mycket. Daniel, du har ju skrivit den här boken Som ett proffs. Och det handlar ju om vad som om livet efter elitkarriären. Det stämmer. Mm. Hur fick du den här idén? Tanken har funnits där i några år. Men jag gjorde slag i saken då för 1,5 år sedan ungefär. Mm. Då jag kontaktade förlaget och min medförfattare. Och presenterade min vision och mina tankar kring det. Och de valde att köra på det, så det är jag väldigt tacksam för. Men var det så att du hade gått med den här tanken för att du hade pratat med andra om hur de mådde efter karriären? Eller handlade det bara om att du inte själv mådde så bra efter din karriär? Vad kom det sig av? Nej, men det är klart att man tankarna kommer från mig själv, men givetvis att man har många idrottskollegor, både fotbollsspelare och killar och tjejer inom andra idrotter som naturligtvis ställs inför den utmaningen, vad ska man göra efter sin elitidrottskarriär. Mm. Så att det är därifrån tankarna på att skriva en bok för att hjälpa och stötta andra idrottare som är i samma situation. Mm. Är det vanligt? Pratar man mycket om sånt? Vad ska jag göra efter elitkarriären? Både och. Ibland pratar man om det, men jag vet inte vad du säger. Vi pratar mycket om det. Ja, ni gör det. Ja. Men nästan alla av oss har ju en karriär bredvid. Ja. För vi är tvungna. Ja, det är ju så. I vissa sporter måste man ju ha det liksom. Mm. Mm. Men vad är det man pratar om då? Vad säger man till varandra? Nej, men man pratar väl egentligen om hur man får ihop livet liksom, och vad gör du för någonting? Egentligen som alla andra, vad jobbar du med? Ja, och sen så håller man på med boxningen också, eller vilken idrott man är. De flesta idrotter kan ju inte leva på sin sport liksom, så att man pratar väl mycket om hur får du ihop livet liksom. Mm. Mm. Och hur får du ihop ditt liv? Ja, nu går det rätt bra. Ja, vad skönt. Nu håller jag bara på med boxning detta sista året inför OS. Liksom, då har valt att fokusera på bara min idrott. Ja. Men annars så har jag ju haft parallellt studier och idrotten samtidigt liksom. Mm. Lite av och till. Men du har ju lagt av en gång. Det var ju en period som det var rätt tufft ändå. Ja, precis. Hur mådde du då? Nej, inte så bra faktiskt. Och det är rätt intressant, för att jag hade ju ändå... jag slutade boxa efter OS i London 2012. Och då hade jag ett fantastiskt jobb att falla tillbaka på, jätteintressant, liksom, mitt uppe i min doktorandtjänst. Och liksom, så jag hade någonting att falla tillbaka på, men det var på något sätt som om min identitet försvann. Mm. Så att jag hade väldigt svårt att hitta mig själv i den nya positionen. Mm. Så det var tufft. Mm. Och det där kan du känna igen i också, eller hur, Daniel? Ja, absolut. Det är en utmaning som alla elitidrottare ställs inför, vad man ska göra då karriären är över. Och det kan man ju förbereda sig på olika sätt. Jag har valt att studera omgångar, göra praktik och även deltidsjobba. För att liksom få stimulans vid sidan av idrotten och få självförtroende på en annan arena. Och det har varit viktigt för mig i... ja, dels för mitt fotbollsspelande. Att jag känner att jag behöver bättre idrottsman, för att jag har haft annat att tänka på vid sidan av. Mm. Och det märker man i boken. När jag intervjuar dem, så det märker man att det är många som är inne på samma bana. Mm. Ja, det är ju både Frank Andersson har vi med, det är Magdalena Forsberg också. Det är två av dem som är med i boken. Mm. Vad är liksom den gemensamma nämnaren när man går igenom alla intervjuer? Man kan ju säga att många är inne på att nyttja nätverket som man faktiskt får när man är lite i rampljuset, oavsett vilken idrott det är. Mm. Att man tar vara på de kontakterna och ser till så att har man tid och möjlighet finns, så gör gärna någonting annat. Det är väl det man kan säga. Och precis som Anna är inne på, så inom vissa idrotter så är du tvungen att göra annat för att få ihop det rent ekonomiskt. Mm. Medans vissa idrotter är mer privilegierade, som manliga fotbollsspelare eller hockeyspelare till exempel. Där kanske man drar runt det rent ekonomiskt. Då. Så att, men hur kan man fokusera på sin idrottskarriär samtidigt som man har någonting vid sidan av, eller samtidigt som man håller på och tänker på vad man ska göra efteråt? Ja, alltså för mig personligen har det varit en förutsättning för att kunna prestera på elitnivå att jag har haft annan stimulans vid sidan av idrotten. Och det här pratar vi lite grann. Det har hjälpt.
dig. Ja, verkligen. För mig också kan jag säga. För att jag, alltså, det går inte alltid superbra i idrotten. Mm. Och det går kanske inte alltid jättebra i kemikarriären heller. Liksom. Mm. Och ibland kan det vara lite skönt att fokusera på någonting annat faktiskt. Man har någonting annat, man pratar med folk som kanske inte är inne i den här smala, smala världen. Liksom. Man kan zooma ut lite från de små, små problem man egentligen har. Liksom. Mm. Att okej, nu förlorar jag en match. Det kanske inte är hela världen. Och jobbar man med lite annat så går det lite bra här och då får man med sig den glädjen och sen så börjar man prestera igen i idrotten. Så att det kan faktiskt vara en fördel. Det kan vara en fördel. Men hinner man med verkligen som idrottare? Har någonting mer än just elitsatsningen? Jag kan tycka att i perioder så kan man kanske köra ganska hårt på båda fronter. Liksom. Men sen i perioder så är det ju viktigt att också inte bränna från två håll. Liksom. Jag har själv gjort det misstaget att jag har liksom kört lite för hårt på båda håll. Mm. Och då går det ju mindre bra. Liksom. Då lyckas man inte någonstans till slut. Liksom. Så att, det är därför jag nu till exempel tar ledigt ett helt år innan OS. Liksom, för att verkligen få ge mig själv chansen att prestera. Och vad händer efter Rio tror du? Vi får se. Men Daniel, jag måste fråga, vad har du fått för respons och reflektioner från idrottare just runt den här boken? Vi har fått väldigt bra respons. Dels de som är med och delar med sig av sina erfarenheter i boken. Märker man att det här är någonting som de tycker är viktigt också. Och dels de som har läst boken har fått väldigt bra respons av. Även de som inte håller på med idrott som har läst boken har hört av sig och tycker att de kan plocka med sig mycket nyttigt ifrån boken. Och förutom alla duktiga svenska idrottsprofiler så har vi ju experter med i boken på olika områden som varumärke, sociala medier, bankfinans och så vidare. Så att, ja, jättebra. Jättebra idé, Daniel. Hörrni, vad kul att ni kom hit och sitt kvar. Vi ska äta